Ja, man tror inte det är sant nästan. Så vackert det är. Ni skulle varit med, tänker jag. Det är så otroligt läckert. Nu är vi snart framme ute på den lilla udden. Som vi har tjatat om hela morgonen. Ser lovande ut. Kolla. God morgon allihopa. Idag är det mitten på oktober och jag gick ut ganska tidigt för att fota den här fantastiska morgondimman. Det är den här tiden på året som det kan bli så himla läckert, så himla vackert. Där har vi den. Den fantastiskt fina ön som jag har fotat så många gånger nere vid Finnsjön. Solen börjar titta fram fint bakom den här ön jag pratade om. Så läckert. Där har vi den. Den lilla fina ön. Och lite gräsänder där också som bråkar eller leker med varandra lite grann på morgonkvisten. Har jag sagt om. Häftigt. Fram till kanske ett av mina andra favoritmotiv här runt Finnsjön. En eka i stilla vatten och morgondimma. Kan det bli häftigare än så? Och kollar man lite grann bara till höger om det så har jag ett annat favoritmotiv. En brygga i dimma. Nej, så otroligt läckert. Två underbara motiv på så liten yta. Så, nu har jag tagit mig vidare en liten bit längre bort här och ska gå ut på en liten höjd här. En ganska hög klippa där man får en fantastiskt fin utsikt över Finnsjön. Jag ser att vi har kommit upp lite mer på höjden. Och där ute mellan träden. Ser den? Ja, men där ute kanske är det en ö som ligger där ute, lite större ö med en fantastiskt fin udde. Och planen är att gå och ta sig ut till den halvön som är ute till höger där borta i bild. Dit tänkte jag skulle ta mig nu relativt fort innan, för att det fortfarande är dimma kvar där borta. Så jag kom inte så jäkla långt innan jag hittade en liten tall som står där på klipporna alldeles ensam. Vad säger ni om den? Så kanske man kan göra en liten åkning upp sådär. Oj! Solen orkar inte riktigt titta igenom som ni ser där. Tjock, härlig dimma. Då ska vi väl jobba lite grann med den tallen där, tänker jag. Börjar med att köra lite video. Så det där blir ju riktigt bra. Kör en liten åkning runt så här. Ja, effektfullt. Om ni vill se den filmen som jag håller på att spela in här så kan ni klicka in på på den videon, tänker jag, som ligger också på kanalen. Så, nu blir det en liten
liten åkning bakåt. Drar vi lite stillbild här också. Försöker vi komponera den lite fint då. Ska vi få med lite klippor där också. Där någonting. Ja, det blir riktigt läckert. Så tar vi lite närbild. Samma sak när jag fotar med eller filmar, så försöker jag ta ganska många olika alternativa tagningar och så. Man vet aldrig vad man behöver för någonting sen. Lite inklippsbilder och lite annat. Så det är bra att variera både närbilder och lite mer vidvinkliga bilder. Då blir det lättare att klippa ihop det sen. Åh, kolla där borta. Alltså vilken fantastisk morgon. Gud, det ska gå utan att halka. Förra gången jag var ute och filmade och fotade så halkade jag förstås. Så ska vi se här då. Får man lite mer färg på tallgrenarna faktiskt här, så det inte är motljus. Kan vi göra lite sån där också. Läckert. Här har man ju världens chans att ta. Man kan placera den här tallträdet i förgrunden och sen har man bakgrunden där med den här ön och så den halvön, och däremellan i gattet här. Där kan man ju faktiskt placera huvudmotivet då. Ganska bra i alla fall. Ja, häftigt. Gör lite sån här åkning. Alltså vilken morgon. Nu har faktiskt dimman tätnat ännu mer än då innan jag kom. Helt otroligt. Ja, nej, vi får gå vidare. Målet är att ta sig ut till den halvön där borta innan dimman försvinner. Där ligger det trädet jag som välte för ett antal år sedan. Det blir faktiskt ganska häftigt. Även om det är tråkigt när träden välter, men det skapar ju också fina motivmöjligheter. Kameran är up and running. Ska jag gå ner här utan att ramla ner? Ja, det blir häftigt. Det blir nästan svartvitt. Det är inte så himla mycket färg som syns. Ja, det är sådana här väderförhållanden. Men det blir snyggt. Så, det var lite video. Och så kör vi igen.
stillbild på det också. Så. Så kanske. Jag kan försöka få med lite. Och där i förgrunden, de där stenarna. Då går jag och tänker här på när ska jag ta min första kopp kaffe. Kan hända att det blir ute på den halvön faktiskt dit jag är på väg. Och känna liksom kanske lite grann i solen, bara titta fram och värmer upp en lite grann för det. Det är rätt kyligt här på morgonen. Det är nog inte mer än 3-4 plusgrader kanske. Kolla. Läckert. Så jag går ner här. Ännu längre ner och se hur det ser ut. Oj. Kolla här alltså. Så häftigt. Och där ute har vi den här halvön som jag ska till. Har ni tänkt på det här med de här buskarna här som har den här härligt gröngula färgen och gräset också. Och så kontrasten till det blåa ljuset som blir bort ut över sjön och ön här. Med dimma som ligger där. Ja, det är så vackert. Ja, det trodde jag att jag skulle komma vidare, men min plan som jag hade från början att gå direkt ut till den halvön har grusats. Jag får helt enkelt ändra planen lite grann. Så kan det vara. Så bara uppenbara sig den fantastiska halvön. Ja, det är svårslaget. Kolla. Vad säger ni? Är inte det något alldeles extra det där? Speciellt när solen går upp precis bakom. Börjar med en liten bild. Växlar över till lite video. Alltså det är helt otroligt. Ja, man tror inte det är sant nästan. Så vackert det är. Jag ser att jag ska lägga någonting i förgrunden här. Den där grästuvan där till exempel är ju ganska effektfullt alltså. Oj. Och så en sten där borta också. Nej, det här vill ni inte missa alltså. Oj. Episkt. Jag tror att man ska försöka få till en liten åkning här. Svårt att hålla horisonten rak bara. Ja, så läckert. Otroligt. Ja, det blir så otroligt vackert. De höstfärgerna där borta. Alldeles vindstilla så sveper det in lite härlig dimma över. Ja, det är helt magiskt. Och ni undrar vad som hände med min lilla kaffepaus där. Så beror det helt enkelt på att
Ja, jag har druckit kaffe, absolut. Men jag filmar inte så himla mycket under den för att batteriet tog slut i kameran. Så att jag fick ladda det. Och jag hittade ett lite fiffigt sätt på hur man kan ladda med några batterier som man har med sig. Så att kolla här får ni se hur jag löste själva laddningen. Jag tänkte jag skulle visa lite grann vad jag har med för lite laddutrustning här. För hur den är så är den här DJI Pocket 2 har kanske inte världens bästa batterikapacitet. Men jag tog med mig helt enkelt lite klumpigt kanske. Men jag tog med mig den här batteripaketet till drönaren DJI Mini 3 Pro. Och där kan man ju faktiskt stoppa in en liten laddningssladd. Trycker man på den on-knappen där bara. Så använder man de här drönarbatterierna till att ladda den här lilla rackaren. Ja, så ska det väl förhoppningsvis blinka lite grönt där, ja precis. Så det är ett litet tips. Det blir svårt att flyga drönaren i och för sig om man laddar ut alla batterierna. Men nu har inte jag med drönaren. Och då använder jag det som en liten powerbank istället. Så där ja, nu börjar den här fototuren gå mot sitt slut. Jag hoppas att ni har gillat att hänga med och kolla den vackra naturen och se mina vackra foton förhoppningsvis. Och jäklar vad fint det var här nu. Alltså vart man än vänder sig så blir det ju läckert. Det är helt otroligt. Ja, det är underbart. Och nu är det liksom ett helt annan typ av landskap när dimman har lättat och solen tittar fram. Ja, här står jag på andra sidan. Ja, nej men som sagt. Om ni gillar den här typen av videos och den här utflykten så får ni gärna prenumerera på min kanal. Trycka på den här lilla tumma upp är alltid trevligt. Och även den här klockan. Då missar ni inte när jag laddar upp någonting nytt. Så att jag hoppas att vi syns ganska snart igen. Och till dess så får ni ha det så bra helt enkelt. Så syns vi. Hej då!